Hej, välkommen tillbaka till min kanal. Idag är det den 13 februari. Vad tittar jag där? 13 februari. Och klockan är 8:09. Som tur så får jag skjuts idag till skolan av min syster. Så jag väntar tåget lite varmare. Det är nog, det är typ någon 4 grader ute. Ska det bli där, så det är helt skönt. Idag går jag i skolan från 8 till 3, ja, och sen har jag fransfixning som ni säger att måste hända. Alltså fy fan, de är helt horribla. Jag typ får panik när jag ser bra. Så det ska jag göra, och sen ska jag på kvällen och träna. Så det är dagens plan här. Jag får se hur mycket jag filmar. Jag tror inte jag filmar någon i skolan. Du får se, jag tror inte det är så man får. Men vi ser, men nu kör vi. Nu, jag hoppas ni ser mig helt bra. Nu är jag på väg att fixa fransarna. Jag vet inte alls om man säger att de är helt panik just nu. Och gud, här är helt jättemycket människor. Här är någon byggubba, så jag vill inte vlogga. Men jag ska fixa fransarna. Jag köpte en Nocco för jag typ behöver det. Och ja, alltså jag kunde inte vlogga något i skolan. Det här är jätteakvärt. Jag måste bara vänja mig vid det här. Ja. Hej, nu är klockan typ 3:30 och jag är färdig från min fransfix. Alltså jag är jättenöjd med dem. Jag vet inte som man säger. Men just nu, och jag missar min buss som far hem med typ 10 sekunder. Alltså det är så hemskt på riktigt. Så alltså när jag kom ut ur, alltså det var jätte liksom tight för mig att hinna till den. Jag hade tittat ut det. Men när jag kom ut från den där liksom kändhetssalongen så ser jag den åka, och jag bara no, det här händer inte. Men jag hoppas ni ens hör mig. Jag vet inte alls hur micken är på den här. Men nu så, sen ringde jag, hade tänkt när jag min farmor bor här liksom i byn. Så jag tänkte att när jag åker till dem och väntar på att jag får skjuts hem. Men sen var hon sådär att hon kan köra mig så snällt på riktigt. Save my day, för jag är också så jäkla hungrig. Men nu kommer hon åka ut och kan inte när jag filmar. Men det är vad som händer nu. Nu ska jag bara hem och sen så blir det träning. Äntligen kom jag hem. Vad dagens outfit. Jättesimpel. Molly. Peros hundar. Men jag tänkte visa att ni ser ju ingenting. Nu är lite bättre ljus. Så här blir mina fransar. Alltså jag är jättenöjd. Jag älskar. Okej, alltid under ögonen ser man lite gald ut. Men jag är jättenöjd med dem. Jag älskar hon som. För det första, vi hade ett jättelånga pratstunder alltid. Och de är bara nu, alltså snyggt. Man har såhär lappar, så därför lossnar jag typ allt smink där runt. Oj, fint. Herregud. Så man ser det ut, men alltså jag är jättenöjd över de här. Hon gör dem jättefint och bästa. Men nu så ska jag väl sluta med hunden. Nu är klockan, ser man ens. Snyggt screen, Stina. Men 16.06 och jag ska äta mellis. Jag vet inte vad jag är sugen på. Jag är typ sugen på. Jag har en Nocco som jag köpte åt mig. Varför tittar jag hela tiden där? Jag har en Nocco som jag köpte åt mig, men jag skulle vara sugen på. Vad ska jag äta? Jag ska träna senare idag. Klockan 7. Så jag borde nu kanske äta något smått, och sen äter vi ändå säkert middag sen. Så vi har mango och grape. Alltså jag är ju sån här som äter bara typ frukt och sånt. Eller så skulle jag kunna äta någon bröd. Men jag åt bröd på morgonen och åt avokadobröd. Jag ser hur den här mangon är. Åh, den är så jättemjuk. Oh my god, den här äter jag. Alltså, love it. Jag ska äta mango och
nocco. Många och nocco blir det. Och jag måste också redigera, alltså jag har så mycket att göra, det blir ingen sömn. Jag måste redigera den gårdagens vlogg och ja, vad vill jag ha nu? Har vi någon nytta? Trying to be healthy här nu och bubbelotten. Varför? Alltså min bror gjorde cola igår och alltså den ser ut, alltså det, titta, det är en stor klimp. Men nu ska jag skära upp mango och sen äta det. Alltså bästa. Alltså på riktigt. Kan du snälla funka att jag lite stör på den här kameran typ. Leva sitt eget liv. Men det vi äter idag är mango och sen den här så här perfekt mjuk på riktigt sändet typ. Oh my god, så gott. Plus nocco päron. Varför kan jag inte fokusera på den här. Nocco päron och alltså två favoriter i en smäll, om vi ska säga så. Bästa på riktigt. Så det är vad som händer nu, att jag ska äta det här, se på lite YouTube-videon. Och sen så måste jag börja. Jag måste börja kolla på mina kurser för nästa år. Jag måste börja redigera morgondagens vlogg. Väldigt mycket att göra. Väldigt mycket jobb. Och alltså mitt ansikte är ju nog väldigt fläckigt. Alltså det är inte så här fläckigt i vanliga fall, om vi säger så. Gud vad det blev mörkt. Can you please focus? Men det är vad som händer nu. Nu så ska jag. Vad gör den här? Hej, nu är klockan. Gud, det var inte ens länge sedan jag talade med er. Klockan är halv fem. Och jag, vi bestämde mamma att vi inte går på och träna idag. För vi, det skulle bli lite bråttom. Och sen vi var igår. Så jag är nog ganska sjukt i kroppen för det. Så vi far imorgon istället, liksom. Men, så nu har jag mycket mer tid, för jag är ganska stressad också över det att jag måste. För att min vloggvecka ska börja imorgon, så jag måste redigera den idag. Plus att jag måste titta på mina kurser nästa år och typ titta ett nagellack till gammelansen och allt med lite sånt här nu. Måste man fixa. Men, alltså jag tittar hela tiden när jag måste vänja bort det. Alltså ja, men det, nu så tänkte jag bara titta på några YouTube-klipp. Sen ska jag börja redigera lite. Bara sådär att jag får ihop klipp liksom. Och sen så tänkte jag att jag fixar mina kurser. Ta liksom så att jag får det fixat färdigt. Och sen är nu skola, det som jag behöver. Bra att YouTube kom först där, nej. Men det är typ. Jag fick sätta på en av mina studiolampor. Studiolampor? Nej, fick sätta på en av mina studiolampor för att, alltså mitt rum, två av mina, jag har sådana tre LED-lamps liksom system. Och två av dem liksom slut och när vi ska fixa det idag så behöver man någon jäkla verktyg för att få upp dem där så det går inte. Men nu är i alla fall klockan typ 20:09. Och jag har bara redigerat den här vloggen, fixat nu thumbnailen och sen, oj jag måste ladda den här kameran. Och sen så bara gjort några skolarbeten. Kolla lite om det kursar. Vadå sent, det ska vara typ inne på torsdag. Sen lagar lite kiwi, alltså gud jag talar konstigt. Lagar lite kiwi åt. Ser ni, jag vet att ni svenskar säger väl kiwi. Men jag säger kiwi. Eller kiwi. Nej, jag säger nog kiwi. Gud vad weird. Det blir sådär finskt på något sätt.
Ja, men inte vet jag riktigt vad jag ska berätta här nu. Och alltså de här vloggarna, jag vet att de här dagarna som är typ inte, alltså torsdagen, fredagen kommer vara de roligaste vloggarna. Och typ onsdagen, för då går jag på spriten, det kan vara helt roligt, just dagen för det. Men nu, alltså gårdagens vlogg, den som ni såg liksom igår, söndagens vlogg. Gud vad weird! Söndagens vlogg, alltså den som ni såg liksom dagen för den här, så blev ganska bra. Eller jag var själv jätteproud över den, för det var liksom första gången som jag på riktigt filmat och fick filmat in public och så. Och det är jag jätteroligt på, men det ska jag bli bättre på. Men man kan väl inte vara proffs från första början, så ja. Men jag vet, den här vloggen kanske inte blev superrolig. Jag hade tänkt att jag skulle filma på min. Alltså vad tycker ni? Ni sitter där uppe för att titta. Alltså jag tänkte att jag skulle filma på min när jag fixade fransarna. Men så blev det så jäkla stressigt sen till min buss och allt, så att jag bara shit i det. Och ja. Men ja, och så det kliar här. Nu blir det nog bara redigering. Jag måste ladda den här kameran och överföra allting och sen bara typ gå och sova. Jag har imorgon faktiskt körlektion 8:00. Så lite liksom not my thing liksom. Men vi ser. Nu, men om ni gillar den här videon så glöm inte att ge en tumme upp, dela, kommentera och prenumerera, så ses vi nästa gång. Hejdå!